matcher vi minns. Ja, men den hade rätt på förra. Okej. Okay. Vem gjorde det avgörande målet på Råsunda när AIK vann med 1-0 mot Örgryte och tog hem SM-guldet 98? Alexander Östlund. Ja, det var jätteenkelt det där. Matchboll nu, kameran. 4-2. Ja, då får du snurra. Ledningen inte bara i matchen utan också i allsvenskan. Och det är Alexander Östlund som gör sitt första mål för året faktiskt. Ja, vi sa ju det. Tänk om han skulle välja just den här matchen att göra sitt första mål. För AIKs historia här, det vill jag inte ha. Startelva, här är det här. Det var en riktigt gammal startelva. Ja. Okej, från 00-talet och framåt, 2000, har AIK haft 5 olika sportchefer. Namnge 3 av dessa. Okej. Björn Westerström, Jens T. Andersson och Patrik Englund. Kanske inte var, han kanske inte var sportchef. Vad var han? Nej, det får du inte rätt för, men du får en gissning till. Det är katastrof. Ja, hjärnsläpp. Det är ju jätteenkelt säkert. Det är enkelt. Tänk TV, studio. Eller någon huvudbonad. På riktigt. Du psykar mig nu i huvudbonad. Det är hjärnsläpp alltså. Ja, då ska jag se det. Ja. Hatten. Ja, fan. Stefan. Ola. Ja, det är sant. Stefan, det var dåligt att inte... Men jag tänkte att det var innan 2000. Och då tänkte jag inte på Viasat studion, utan jag tänkte på det här. Har du sett att hans... Eller bara jag som kollar på sånt på Barnkanalen. Hans dotter är med i något program. Ola Anderssons. Nej. Ja, nu kan du vinna då. Du får väl... Vad vill jag ha för någonting? Nämn 2 spelare i vårt lag säkert. Kolla här, visst det väl det. Ska ta den svåra här. Nämn 3 av startspelarna i AIKs guldmatch mot Örgryte 98. Jag får 2 frågor om 98 här. 3 stycken. Startspelare. Östlund är osäker om han var start, men det tror jag inte. Du kommer inte få någon livlinje, för du leder. Okay. Ja, men nu ska jag ta... Hette han David Ljung i mittbacken? Brundin i mittback? Nej, där har du fel. Men Brundin är rätt. Fan. Men du har fel på Ljung. Okay. Jag ser inte Ljung i alla fall. Men du har ju andra med godingar som du bränner här. Men eftersom att du leder med 2 redan så får du inga poäng här. Men jag kan ju nämna några. Nebo. Östlund var med. Patrik Englund. Englund har mittback. Tompa Lagerlöf. Limpar, Johan Mjällby. Ja, men det är klart. AIKs historia. Okay. Något riktigt gammalt nu. Tidigt 1900-talet ska det vara. År 99 gick AIK vidare till Champions League för första gången. Första och enda gången. Vilket lag lottades AIK mot i gruppspelet? Det här måste man gå. Ja, det är Barcelona eller? Mm. Arsenal. Mm. Och... Var du där? Är du så ung? Jag var där. Jag bodde inte ens i Sverige då. Nej. Faktiskt, så det är lite orättvist. Men... kan sista laget vara? Du vet inte heller. Vill ha en livlina eller? Eller hjälp? Ja, lite hjälp. Italien. Italien. Lite Parma. Nej, jag har ingen aning. Fiorentina. Skitsvårt alltså. Vilken jävla grupp. Tänk mig en drömgrupp. Parma, de spelar säkert inte ens i högsta linjen. Jag vet inte fan. Matcher vi minns. Andra matchbollen nu, Simon. Är det så? Ja. AIK åkte ur allsvenskan efter 0-3 hemma mot Örgryte på Råsunda 2004. Vem blev utvisad i matchen? 0-4. Ja, det kan jag inte, men jag kommer chansa. Utvisad. Då gissar vi på Per Nilsson. Nej,
Men jag tror att om det hade visat några fler hade det knäckt, tror jag. Okay. En som brukar få mycket röda kort. Som brukar få mycket röda kort. Ja, Mats? Nej. Krill Nordin. Okay. Rättstavning. Rättstavning. Det här kan man ju bara göra bort sig på. Okej. Okay. Luis Ojerso heter ju vår naprapat. Hur stavas Ojerso? O. Rätt. Flump med sa ur. O. I. Rätt. A. R. Z. O. Rätt. Det var inte så svårt. Man blir ju nervös. Ja. Nej. 4-3, 4-3. Kör du. Start Elbor. Där ja. Kom igen nu Pertan. De senaste 10 åren har 7 stycken argentinska spelare startat en tävlingsmatch i AIK. Nämn 5 av dessa. Det är jätteenkelt. Då är bara här i livstid. Obolo. Ja. Valdemarin. Ja. Nico. Ja. Ortiz. Ja. Och en till. Och sen är det svårt. Har vi något tid här eller så här? Det här är inte lätt. Varför fuskar du för? Varför fuskar du? Så jävla tråkigt alltså. Nej, så jävla tråkigt alltså. Nej, det blir 10. Okej. 9. 8. Jo, det är klart det går. Han är ju fan, det är ju fusk nästan här. Jo, du har ju redan hjälpt han dessutom. Jo. Augustin. Ja, det är så tråkigt. Så jävla tråkigt är det. Så tråkigt att sitta. Nej, nej, just det. Ta den nu, då blir det lika. Du får ge mig rätt stavning. Jag tog Augustin. Ja, tog det. Ja, jag tog den. Jag tänkte ju så här tävlingsmatcher. Den här hade varit svår. Du stavas Bartosz. Oj, oj, oj. Oh, den här. Tror att man inte fick den. Gräsla. Nej, jag hade snackat upp med. Du har inte rätt där. Va? Testa stava Bartosz. Bartosz. B-A-R-T-O-Z. B-A-R-T-O-Z. Ja, och sen efternamnet. Vad heter efternamn? Gräslak. G-R-Z-E-L-O-K. Ja, du löste det, men du hade fel på första. Du kan inte säga Z och sen gör jag nej och sen så blir S. Nej. Rätt på mig. Grattis. Tack så mycket. Rätt på mig. Är det bra? Det är bra. Ja, men jag fick jättetuffa.